listen, total package. Yes, a true master. Produce rock, sing it, hit faster. The master of the game, solo artist by name. Ain't the masterpiece that lies inside the frame. Past the flying colors, the number one silver. All eyes on EPG. I'm a dog pound gangster. EPG. Thank you.
Stop, breathe.
was at home, I get it slow. Never hit from home, I said, not so fluent when I drop into your soul. Fraudulent plays, rhyme, I never pay, play. Place up on the ground, if you fuck around, you get made up on your ass. You get laid up on your hands. You get laid up on your hands. I'm on the underground science. That's influence. You have a lot of iron. Hey, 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 hey. Where you go? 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 Yeah.
Yeah.
Shake, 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 shake
I love this place. You know why? Gotta get a good tak, good tak, good tak. Thank you.
Yeah.
Thank you.
greatest achievement? Lite historia, vår version av historien. Okej? I början var det hiphop hade inget riktigt namn, men folk tyckte att de ville ha det lika roligt som han där borta. Okej? Och de ville dansa, men det fanns inte riktigt musik som passade med den dansen de ville göra. Så de hade inga pengar, kunde inte köpa instrument. De hade inte mycket med sig. Så det var ju... Inte ens till mikrofon. Nej, inte ens mikrofon. Men nu vi har mikrofon så det låter bättre. Okej, då hade de inga pengar. Ingenting. Så det fanns ingen bra musik för det de ville göra, tyckte de. Så de bestämde sig att göra musiken själv. Utan instrument, utan någonting. Och de bestämde sig för att utveckla någonting som heter beatbox. Är det någon som vet vad beatbox är? Beatbox? Beatbox är, som jag sa det på en lektion, när man gör ljud med munnen som en trummaskin. Okay. Och det låter lite så. Då ska vi köra lite. Så fanns det ingen instrument och de vill dansa. De vill ha det roligt. Så de tvingade nog göra musiken själv. Så började det. Okej, vi kör. Thank you.
så började det. Och sen var det så att skivspelare, så tog de skivorna och de gjorde egen musik. Fast det fanns till exempel en beat, så började de med. Och det är på skivspelaren. Så man spelar med skivor och därför finns det fortfarande in i hiphopen DJs. Så DJ är också en utveckling före man kommer till musik, studio och stora investeringar. Det blev så populärt så fanns det artister som började göra skivor och så. Så blir det ju det som är idag. Så var det lite historia. Men ni har gått lite genom det förut, va? Men på ett annat sätt. Lite mindre levande. Bara på papper. Okej? Så det finns olika sätt att presentera historien. Man kan ju redovisa. Om vi hade lite mer tid och lite mer folk så kunde man visa DJ, beatbox och visa lite hur det fungerar med kanske en hiphop jam. Vet ni vad en hiphop jam är? Hip-hop jam. Det är samma som musik jam. Musik jam, det är olika musiker som samlas och de bara jammar tillsammans. Det betyder att de bara spelar och har det roligt och göra massa solo och spela ihop. De kan bestämma, okej, tempo är så, basen och trummen börjar. Och så de andra bara lirar. Och det är nästan samma med en hip-hop jam. Hip-hop jam börjar ofta så att det börjar tidigt på dem. Det kommer massa som gör graffiti. Ni vet vad graffiti? Och så de kör massa graffiti på eftermiddagen. Massa riktningar överallt. Inte på väggarna. På sådana stora tavlor. Så det blir billigare och ingen böter. Och så kör de hela eftermiddagen och målar. Och så sen senare på eftermiddagen. Ofta i sina grupper eller själva också hemma mycket. De övar och försöker hitta på nya idéer, nya steg och liksom snurra ännu snabbare och så vidare. Och sen de kommer till hiphop jammen och visar det lite. Allihopa och det är roligt. Alla olika stilar, olika saker så man får se hur andra dansar. Vilka olika stilar som finns. Kan ni mycket om dans? Var det något annat dansstil i, liksom, in i hiphopen som någon känner? Det är svårt att komma på precis så. Moonwalk. Ja. Det finns moonwalk. Electric. Electric boogie. Mm. Det finns locking. Det finns ticking. Och allt som är animation. Och man slänger sig. Vad är gemensamt?